På måndagskvällen, ja, då inträffade det en sprängning här i Fagersjö i Farsta i södra Stockholm. Vi står här vid bostadshuset där man ser att porten är bortsprängd. Och precis framför det här huset, bostadshuset, så finns en lekplats som är full av glassplitter. Polisen stod här i precis, ja, men i kurvan liksom. Och sen så var det väl liksom fylldes på och sen hade de spärrat av liksom lite längre ner och sen lite längre upp. Så det var ganska stora. Sen blev det lite mer avspärrningar lite högre upp liksom. Ja, men jag tyckte ändå det var skönt att det var så mycket som kom så snabbt liksom. Vi befinner oss utanför det bostadshus på Lidingö där det inträffade en kraftig sprängning vid 4-tiden. Polisen är på plats nu och arbetar. Det är glassplitter runt om porten och fönsterrutor är krossade ända upp till 6:e våningen. Och det inträffade även en sprängning under måndagskvällen i Fagersjö söder om Stockholm. De här sprängningarna tros höra ihop. Enligt uppgifter hos Aftonbladet så har de här sprängningarna kopplingar till Foxtrot-konflikten. 5 personer skadades lindrigt i Fagersjö, utomstående personer, och även då 2 personer skadades lindrigt här, även de utomstående på Lidingö. Men det är ju att man kanske kollar en extra gång när man kommer hem sent och kollar utanför om det står något konstigt. Eller innan, för att man ska gå ut i portarna, så kanske jag tar källarutgången bara för att slippa gå ut genom porten.